Välkomna, och idag så blir det ett Cult Investigation för Tanab. Stay alert on this one. If there are disciples of Ragnos at Tanab, they probably aren't just passing through. Why are the monos so sus på det? Och så en till i Force Creep, så vi har en jävligt effektiv. Där. Ja, det finns ju ingen tid att spela, då är det bara, att börja springa. Ja, du, jag sa spring. Du tar inte hand om den där Who's there?
Nu ska vi se. Först ska vi bara snabbt. Maybe I can trap it between those containers and the door. Nu ska vi släppa den där lådan här. Credits and whatever else they could get their hands on. Good work. Ja, den här var lite... Ja, det var lite kaosartigt det där.
kasset, men vi klarar det till slut. Luke and I have been trying to find out what Tavion could be hoping to do with Ragnos' scepter, but so far no luck. Keep your ears open for any rumors. Så här, då är vi klara med det uppdraget för den här gången. Vi ses för nästa gång.